Herr talman! Arbetsutbudet, ja. Inför den förra mandatperioden gick den här regeringen till val på att stärka arbetslinjen, att bryta utanförskapet. Resultatet, 290 000 nya människor, 100 000 nya jobb. Arbetsutbudet ökar. Det är ett ganska klent resultat i förhållande till den ambition som Fredrik Reinfeldt och hans regering hade. Den här regeringen har inte under sina 4 år lyckats bryta utanförskapet. Istället har man, och man ser dessutom ut att fortsätta, att döma av regeringsförklaringen, att fortsätta fylla på utanförskapet år efter år. Faktum är att invandringen till Sverige aldrig har varit så stor som under just regeringen Reinfeldt. Och herr talman, jag får inte ihop den här matematiken. Hur ska man kunna bryta utanförskapet? Hur ska man kunna stärka arbetslinjen samtidigt som man fortsätter att importera arbetslöshet? För det är det handlar om. Det är en alldeles för stor del av dem som flyttar till vårt land som inte har någon som helst möjlighet att få ett jobb, att få en egen försörjning. Inte ens regeringens egna konstruerade kvoteringsåtgärder hjälper i det här avseendet. Och nu när jag då för första gången har en möjlighet att ställa frågan så undrar jag helt enkelt, hur får statsministern ihop det här? Hur får statsministern den här matematiken att gå ihop? Tack, statsministern. Replik. Herr talman, arbetsutbud är ett uttryck som ofta ekonomer använder. Det återspeglar att det finns drivkrafter för arbete i ett samhälle. Det gäller se till att de är tillräckligt starka och tydliga och att vi arbetar med begrepp som anställningsbarhet, det vill säga att människor också ska kunna få ett jobb utifrån egna kvalifikationer. Det gäller de som är födda i Sverige, det gäller de som kommer till Sverige. De som kommer hit har ju tidigare egentligen bara hänvisat till länder där det har stått asyl. Och därför så har vårt asylsystem delvis varit överlastat, både av de som har asylskäl men också de som inte hittar en annan väg in. Denna regering har sedan 2 år tillbaka förändrat och också möjliggjort att det finns en ny dörr där det står arbete. Och arbetskraftsinvandring är ett viktigt svar på just hur vi får fler att komma till Sverige och också arbeta. Tycker vi ska vara ödmjuka och säga att det är svårt att få ett jobb i ett land där man har arbetsförbud. För det är så det har sett ut för många av de människor som har kommit hit. Nu ger vi dem möjligheter att faktiskt kunna få jobba också under asylsökningsprocessen. Det är en del av våra svar. Vi tror att Sverige behöver detta. Vi behöver mer av arbete. Vi behöver mer av arbetsutbud. Vi behöver mer av att arbetsföra människor inte göms undan i olika ersättningssystem utan står till arbetsmarknadsförfogande. Sen måste vi naturligtvis föra en politik som sänker trösklar och som använder en del skattelättnader som jag noterar Jimmy Åkesson snarare raljerar över men som jag tror är rent nödvändiga för att möjliggöra för människor att kunna komma i arbete. Detta är vår arbetslinje. Jag har noterat att Sverigedemokraterna är kraftfullt emot den. Jag har mer en inriktning av att höja ersättningar och bidrag till de som inte jobbar, plocka ner vår arbetslinje. Och det gör i realiteten att ni inte heller kan underbygga övriga delar av er motion. Ett Sverige där vi inte arbetar kommer inte vara ett Sverige där vi fortsätter utveckla vår välfärd. Tack. Replik, Jimmy Åkesson. Ja, herr talman, det är ju naturligtvis svårt att komma till ett land och få ett jobb där det inte finns några jobb. Det är väl så jag ser själva huvudanledningen till det här. En typisk följd av att det här inte går ihop, det är ju de så kallade instegsjobben. Det var det som statsministern menade att jag raljerar över. Som har konstruerats just därför att vissa invandrargrupper har så förtvivlat svårt att få jobb i Sverige att överhuvudtaget komma in på arbetsmarknaden. Som i praktiken innebär kvotering av invandrare eller om man så vill diskriminering av infödda svenskar. Jag har sedan det här systemet infördes stött på åtskilliga fall där svenskar har valts bort därför att de har varit för dyra i förhållande till de som kan få ett instegsjobb. Och det är ju ett fullständigt horribelt system som man aldrig hade behövt införa om man från början hade fört en ansvarsfull politik som var anpassad till våra behov och till den kapacitet som finns i det svenska samhället. Tack. Slutreplik, statsministern. Herr talman, de stora strömmar av asylsökande som kommit till Sverige har alltså mött ett land där de haft arbetsförbud. Då är det svårt att få jobb.
Det är inte så att det saknas jobb eller det är omöjligt att se nya jobb växa fram. Då har man följt utvecklingen dåligt. Jag upplever att vi har mycket stora möjligheter att se jobben växa fram i en lång rad branscher i Sverige. Det måste dock ske på ett sätt som sänker trösklar till grupper som annars har svårt att hävda sig. Nu har vi givit möjlighet för asylsökande att under asylsökningsprocess arbeta. Jag försvarar att instegsjobben tar bort 75% av arbetsgivaravgiften för den som anställer någon. Det handlar bara om ett par tusen individer. Men jag har suttit ner med flera av dem, Jimmy, också. Det är med gråten i halsen man lyssnar på människor som är lyckliga över möjligheten att så snabbt kunna få ett jobb och stå på egna ben. Det tycker Jimmy också är alltså en felaktig politik. Då är det alltså förmodligen bättre att de inte jobbar. Eller är det så att vi ska sluta hedra internationella konventioner och avtal som grundar varför människor har rätt att komma till Sverige, för övrigt också som gäller för övriga utvecklade delar av världen? Tack. Lars Ohly, replik.